heter Det här är väl ingen konst. Do this, do this, do this, do this, do this, do this. MC's no time out, it's time to rhyme out. You dug your own grave, now you must climb out, dig out, fall out, hide from the fallout. Cause when I get mad, I go all out. Cooler than the coldest cube, dude. And when I'm Micah Boy, I'm known to get rude. Criminal background, it's time to get down. I use a silencer, don't like the loud sound of my mic blast. You better run fast, the last punk that pop junk pass. I Kungsholmens nedlagda gamla folkskola i Stockholm pågår sedan en tid ett djärvt experiment. För att få bort det avskydda klottret på stan så försöker man omskola klottrarna till konstnärer, till graffitimålare. Här inne har myndigheterna öppnat den första graffitiskolan i sitt slag. Berätta vad det är för något. Det är en robot som har invaderat jorden. Jag vet inte. Som ett av någon typ av invasion. Vad är det där då? Det där? Mm. Jag vet inte. Vad tror du det är? En björn. En unge. Träd och gräs. Säger det dig något? Fin natur. Sällskap med djur och grejer. Undan min vän. Vår lilla bud honom komma igen. Steal the motherfucker, then we count the dough. It's kinda like robbing, but it's legally down. And that day's fitting legal, I don't fuck around. När alla börjar ropa på väktare, fler poliser och repressalier så vill jag göra något annat istället. Och då vill jag att ja, använda ungdomarnas resurser som jag brukar göra istället. Då. Att de skulle få använda kreativiteten. Istället för att prata om klotter, börja prata om graffiti. Det är det bakom det hela. Att det var just när det var tal om hårdare tag. Ja, det var för drygt ett år sedan då, när det var tal om hårdare tag, att man skulle ha mer väktare i tunnelbanan. Mm, för det trodde inte du på? Nej, jag trodde att det skulle bli krig istället. Att det skulle vara krig mellan, att ungarna skulle gå ner ändå mer i tunnelbanan och göra mera klotter. Mm, och man satte hårt mot hårt. Mm, det gjorde de ju också. Mm. Och det här är ett försök att, vadå? Ja, det är ett försök att nå dels sådana som är graffitimålare, men sådana också som klottrar i tunnelbanan och som jag vet vill lära sig graffiti. Va? Och det här är en genväg då som jag ser att bli graffitimålare. Tidigare kan jag säga så var det så att de målade för att synas. Mm. Och sen så småningom så när de syntes tillräckligt mycket med sina tags i tunnelbanan så måste de också kunna visa att de kunde graffiti. Mm. Så då måste de kunna visa skisser på det eller målningar någonstans då. Olagliga målningar då. Men det här ser jag som då en genväg till dels att lära sig och dels att kunna göra lagliga målningar. De beställningar som vi har fått hittills är det många som kommer att se. Va? Mm. Och det är också idén med det hela. Många ska se det de gör.
Hon ska göra t-shirts. Hur många var det? 13 000. 13 000 åt? Landstinget. Som ska tryckas upp då. Och bilden för missionskyrkan är, det är ju väggen här borta då. Den är jättestor. Kommer också se så många. Vad vill missionskyrkan att det ska stå på den? Det får fråga Höken om. Mm-hmm. Höken? Höken. Vad ska det stå på missionskyrkans vägg här borta? Sju olika stå. Vad är det för budskap? Budskap. Månglarna ur templen. Så det sa jag. Få höra. Månglarna ur templen. Månglarna ur templen. Månglarna ur templen. Mm. Mm. Men du, kan du berätta vilka som du säger det är fritidsförvaltningen och socialdistrikt 1 som står bakom det här? Mm. Men är det några, vilka är sponsorer? Sponsorer för övrigt har varit Skandia tänk ett slagkampanjen som har gett pengar. Och det gjorde de redan för ett år sedan. De var de första som trodde på det här. Och sen får jag säga filmer också. Ja, varsågod. Det får du visst. Bäckers har sponsrat med färg. Och Spångbergs trä har sponsrat med 50% på trävaror på sin firma. Det är såna här plakat som de ska måla på. Ja, just det. Mm. Mm. Och SL? SL har sponsrat med halva hyran. Och sådana som säger att ni avlönar klottrare, vad svarar du dem? Att vi inte avlönar klottrare. Det gör ni inte. Nej. Vad gör ni då? Avlönar graffitimålare och en konstnär. Kände du till dem tidigare? Mm, Höken kände jag till tidigare. Men inte de andra? Nej, det gjorde jag inte. Hej. Hej. Peter. Ska du måla den? Nej. Peter. Ja, det var tänken. Vi rollade ju skivan igår. Det är svårt att veta vem som, de är nästan likadana. Ja, jag vet. Det här är stor. Du ritar den. Men du har tänkt den, va? Ja. Perfekt. Vi har ju fått in färger idag. Lila och... Rita på den tomten. Jag tycker det är en gåva om man har fantasi och kan omsätta. Det var ganska mycket information de här två första dagarna. Och då berättade jag för Zacharias. Och han sa då, försök att ringa hela dagen och ta reda på var det är någonstans. Aj, aj. Och ta reda på var det är någonstans och åker vi dit. Och så kom vi hit då. Och så sa den här socialassistenten nej, tyvärr. Han kan inte vara med för han är för ung. Hur gammal är Zacharias? Han är 9. Och så... bad jag lite snällt och så gick jag och pratade med Höken och sa, tror du inte han kan få vara med? Jo, för mig går det bra, sa Höken. Och så får han vara med utan medlemskort. Men du måste stå här utanför så få lite ventilation och så här. Han har egna handskar med sig. Han har egna handskar med sig. De var så stora. Den här skulle du kunna göra också. Men senare. Men du har tänkt den där först. Den här skulle du göra så på en större... Du måste ha fler färger. Du måste ha klarrött, orange och mörkblått. Vad ska du göra här? Vi ställer på det. Vi ställer oss här. Jag tycker inte att man ska dröta allt här på väggarna i stan. Utan kanske några valda bilder skulle passa bra på några trista betongväggar någonstans. Eftersom jag har bara två färger får du göra som en silver line. Det är två färger bara. Det är bra att ha handskarna också för att det är inte bra för den här färgen på fingrarna heller. Du får ta den här ute. Ja, det är bra. Det rinner inte. Långsnabbt och rätt. Perfekt. Jag tror du är lite lösa på det, rinner gärna lite.
Once again, my friends, it's time to rock it till the party ends. Rhyming with time and it's even relax. The record stand kicking and hitting, rocking. So don't be shocking, cause I'll be laying my super fly. Cause this is do or die, make it or break it. Although most MCs do fake it, I say the ice can't take it. On the microphone, bake it. Raise the heat level, break out your cold shovel. Pump the temp, I'm sweating like a devil. Listen to my heartbeat, it's beating like a wild man. But that's natural, cause you know that I am. No punk, no chump, no fool, no toy. Try to get ill and I'll serve you, boy. I'm on a high tip. Hur länge är livet på många, vet du? Man får se glada bilder. Kanske självmordsfrekvensen i Sverige sjunker lite. Jävligt skönt. Får du ta aggressioner? Precis som en boxare går och boxar och slår på någon på käften. Hon går på träningen för att träna upp sig liksom. Och får ut sina aggressioner genom att slå folk på käften. Jag får ut mina aggressioner genom att måla. Tjena! Akta så inte trappa i brorsans färger. Okej. Nej, jag har sett lite graffiti. Jag kommer från Australien. Jag hade sett lite graffiti där nerifrån. Redan 1983. Och sen så kom jag till Sverige. Och så märkte jag att det inte fanns så mycket att göra när man kom hit. Och sen så var brorsan och jag, vi är konstintresserade båda två. Och bestämde oss för att göra lite målning. Så det började. Och brorsan och du gjorde en målning? Ja, vi gjorde en målning tillsammans, fast han la av efter ett tag. Sen så fortsatte jag bara. Vad föreställde den målningen? Ja, det var bara en text. Det var ingenting speciellt. Vad stod det då? Det vill jag inte säga. Den finns kvar va? Ja. Den finns kvar. Jag vet inte. Men du, att måla olagligt. Ja. Har du funderat över det? Att måla olagligt? Ja. Vad det innebär? Vad det innebär, ja. Mm. Ja. Det där inne hos kvar idag, var det lagligt? Ja. Var det? Ja. Har du fått tillstånd? Ja. Vem då? Det vill jag inte säga. Var skulle det vara härligast att måla någonstans om du fick välja plats på jorden? På Vita huset. Vad sa du? På Vita huset. Vita huset? På Washington? Just det. Varför skulle det vara härligt att måla där? Det är så jävla vitt. Det behövs lite färg på väggarna. Tycker du inte att det är snyggt som det är? Men det kan bli snyggare. Från landstinget, en t-shirt i fyrfärgstryck. Sen är det socialdistrikt 1 som har beställt en målning. De ska flytta om en tid och de har beställt en målning en hel väg som var 10 gånger 2 meter tror jag. Och det ska målas i socialförvaltningens lokaler? Ja, det ska det. Och det ska vara olika bilder. Det innehåller ju hemtjänst, barnomsorgen, socialvårdsbyrån, prostitutionsbyrån och zigenarsektionen och flyktingbyrån. Så bilderna ska associera till de olika områdena. Ja. Och istället för att och måla ute. Det kostar naturligtvis för samhället. Istället får de betalt och vi har kanaliserat det till någon som är intresserad av de här tavlorna. Tavlor och överhuvudtaget jobb i den här stilen. Helt för att få dem att måla legalt? Ja, det tycker jag att minst en personlig tycker jag att det dit man kan man få det dit hen så har man ju vunnit mycket. Tror du att det går dit hen? Det är min förhoppning, men jag vet ju inte. Vad tycker du när du ser omkring här?
Här ser det ju inte trevligt ut, men det är klart att här har man ju bara hört att skolan ska rivas och så vidare. Och det har väl avsatt sig lite grann på de här alsterna som finns på väggarna. Var har du varit och köpt färg? Nu har jag varit på en bensinstation ute på, vid Brommaplan. Ja. Och du vet precis vilken sort det ska vara? Ja, jag vet vilka sorter de vill ha, men de fanns inte. De märkena. Nähä, så är det här den näst bästa? Det får vi hoppas att det är. Hur mycket har du handlat för? Nu har jag handlat för nästan 4 000. 4 000? Det är 100 burkar. Mm. Och har du lagt ut för det här eller hur har du gjort? Nej. Det har du inte? Nej, det har jag inte gjort. Hur går det till då? Jag handlar på rekvisition. Från? Det kommer räkning sen. Till? Till fritidsförvaltningen eller socialförvaltningen. Mm. Och hur länge tror du att de här burkarna räcker nu då? Ikväll. Vad tror du beror på att det kom så många då? Intresset är så stort. Det är ju inte... Det kan inte hänga samman med att man får gratis färger. Nej. Ja. Nej. Intresset är stort. Det är det. Det är helt klart. Och det är klart att det bidrar till att färgen är gratis, men det är... Det är... Nej, jag... Finns det någon risk att de är ute och klottrar i tunnelbanan sen ni har stängt här? Vi hoppas ju att klottret ska gå ner. Det är ju också en av våra avsikter. Once again, my friends, it's time to rock it till the party ends. Rhyming with time and it's evilly let's the records be kicking and hitting, rocking the soul. Sätt igång och teckna nu, för nu har kommit in färger och innan ni ska börja måla, om ni ska måla idag så måste ni ha kanonskisser alltså. Bara bästa skissen alltså, så de får måla. Det är stenhårt. Är ni klara nu? Nej, det här fattas outlines. Alla överdelar fattas outlines på. Så inte tredje färdig, så är det här. Så här bakom ska det vara överallt. Jag fattar så här hela vägen. Det ska jag i veckan, tror jag. Det är mina första gubbar jag gjorde. Aldrig gjort gubbar. Vad är det du som gjorde då? Ja. Dishonor som inte han gjort. Nej, Dishonor. Det var hans rollfärg på att vi tog det. Han var ju sjuk, så han kunde inte måla. Han var ju bara sjuk. Nej. Så du har inte så mycket kvar då? Nej, det är skitigt. Det kan en timme till måla. Mm. Sen är färdigt. Vad har ni dragit outlines med? Fredde drog med AutoK, jag drog med Carousel. Autokubra. Nej, han använde AutoK på 3D, du vet de här grejerna ner. Alla svarta grejer i 3D. Aha. Så gjorde han karusell, tunna outlines. När jag gjorde outlines på den här Hall of Fame, då kom alla jobbare. Du var med då? Nej. När jobbarna kommer inte. Vad sa du då? Nej, kom alla typ 15 jävla jobbargubbar. Kista? Ja, fick jag. Vadå? Var de kutade eller? Nej, jag vet inte. Alla fick jävla rånoj. Så jag hade velat ta, vet, det finns jävla stålpryl här borta. Ja. Hela vägen egentligen. Så har inte räckt med burkar eller ingenting. Hur mycket har du gått åt? 25-30 burkar. Det är inte så i alla fall. Då såg jag den här graffiti och det tyckte jag liksom, det var konst för mig. Det var den högsta konsten för mig då. Det var den jag kunde förstå liksom eftersom jag är ung. Det där bland en serie och reklam och du vet, den här lite sliska. Sen har det utvecklats därifrån. Ja, det... Alltså mina favoritmotiv, det är att göra figur, människor som är liksom inte vackra människor utan fula människor. Lite missbildade och lite, du vet, så här stark karaktär, liksom stora näser och sånt där. Och stora fötter och händer och rätt våldsamma, i rätt våldsamma sammanhang. Och var vill du måla dem? Våldsamma människor någonstans? Helst på tunnelbanetåg utanpå, men det går inte. Varför det? Nej, för SL, de tvättar bort allt som är snyggt. Du har en pärm med legala målningar och så har du en med illegala. Ja, det är bäst. Vilken är tjockast? Ja, det är den illegala, helt klart. Varför är det bäst då? Ja, för att
Det är liksom det är det som är känslan. Det är liksom du är helt okommersiellt beroende. Alltså du eller oberoende av kommersiella sidan liksom. Det är ingen som ger dig pengar för det. Utan du sitter där liksom. Du går ut och gör det du själv har lust att göra. Det är ingen som kan säga någonting för det du gör det är liksom det kommer de se dagen efter och det är redan för sent liksom. Jag klottrar när jag är riktigt besviken på människor när de har liksom sabbat grejer jag gjort och du vet bara snackar. Du vet, de har smutskastat den också. De smutskastar och säger att de är 12-13-åringar som inte vet vad de håller på med. Du är inte klottrar när du är. Ja, det har hänt liksom att jag har gjort det. Förra året kostade det oss 25-30 miljoner att ta bort klottret. Vi tar ju bort det så fort vi har en chans, men helst skulle vi vilja att det var borta i vagnarna inom ett dygn. Och på stationerna, ja, helst skulle det naturligtvis vara borta inom ett dygn även där. Och det har fungerat i New York och det verkar ju fungera här för att man får ju ingen tillfredsställelse av sitt klotter ifall det inte får sitta där en liten stund. När du själv kommer in i en nedklottrad tunnelbanevagn, vad tänker du då? Fy fan. Usch. Det är en miljö som jag avskyr den där. Precis som de flesta andra trafikanter. Det är synd att det ska behöva vara så. Får jag fråga dig, Anneli, vad är det för medel du använder? Kattebeklädning. Det hörs nästan inte, du får ta av dig masken. Dubbla handskar har du också. Ja, det. Det måste man ha. Ja, det måste man ha. Det verkar vanligt och starkt. Ja. Oj, svårt att andas innan den här masken. Ja, det är det. Vad är det för något? Vet du det? Jag hörde inte riktigt vad du sa. Klotterborttagning och färgborttagningsmedel. Ja. Det är det. Är du rädd att andas in det? Ja, det är jag. Vad tänker du när du tar bort de här tagsen som det kallas? Fruktansvärt. Det tycker jag. Ja, det är det. Det är vidrigt. Mm. Det går att våga, det gör det. Man ser när ungdomarna är lediga. Blir det mer? Mm-hmm. Kommer det? Analysera mer och sånt där. Och på helgerna? Och på helgerna. Mm-hmm. Men när du åker hem härifrån och hoppar på din tunnelbana hem till Högdalen, hur ser de ut då? De är fruktansvärda. De är klottrade mer än vad de här är. Då vågar man knappt sätta sig in de tunnelbanorna. Har du någonsin sett någonting som du har tyckt varit vackert? Nej, det har jag inte gjort. Inte? Nej, det har jag inte gjort. Det är bara fult. Det är bara fult, ja. Jag skriver inte såna här namn. Så jag kan säga så här, att det jag gör på tunnelbanan, det står jag för. Och det säger jag, att tycker inte folk... Jag menar, folk vill ha den här gråa ytan. Jag menar, då säger jag att de är betongblinda. För att människor i andra länder, som i Frankrike och i andra varmare länder, där människor inte är lika hårda och kalla, de tycker om det. De tycker om när liksom grejer tar form. Jag bokar gärna lite skatt bara om det får se ut så här. Det är ett par kronor per människa. Och det handlar om unna folk. Det handlar om ungdomar. Det handlar om ungdomar. Tycker du att liksom, det är 40-åringar som bestämmer allting i det här landet? Vi har ingen rösträtt. Och vi har inga pengar att bestämma med. Jag menar, de ger oss väggar, de ger oss färg som de liksom har avsett som här, där inga ser det. Sen låter de oss sakta men säkert, liksom, vi tror att det här gör de för att de vill vårt bästa.
Men där, det de egentligen bryr sig om, det är den tunnelbana som de har formats efter själva. De är fan tunnelbanor själva. De skulle behöva färgsättning själva. Förstår inte på dem. De tänker på tunnelbanan, de tänker på ungdomar. Mm, precis. Tunnelbanan, det är liksom deras barn. Vad ska man göra? Ta bort tunnelbanan. Nej. Vad kan man göra? Vi har fått en uppfattning att man gör, att man, om man kallar sig graffitimålare, så är man ute och klottrar ibland ändå om man blir arg. Mm. Så är det. Mm. Och de som är här och klottrar, det är tänkt att de ska få fortsätta komma. Alltså. Men de får inte fortsätta att klottra på väggar och ute på fasaden. Och det är sånt som vi får påverka hela tiden, för det är klart att... Vadå, de får inte klottra på fasaden? Nej, det får de inte. Men vad är det här då? Det här är klotter på fasaden. Och då säger jag så här att det är... Ja, det här är sånt som vi får prata om hela tiden, va? För att vi har inte pengar att ta bort det här, va? Och då måste vi stänga skolan. Och då är det som de säger, killarna. Tänk hur många som blir ledsna om vi stänger skolan. Kan du inte bli arg när du kommer hit och ser hur det ser ut? Jo, när jag såg det här blev jag arg. Jag blev urbesviken också. Det går aldrig att lära visa, berätta för er varför man klottrar på tunnelbanan. Det är liksom, det är en sak bland oss ungdomar. Vi är, ja, det går inte att förklara. Det är det. Ni kan aldrig försöka, hur mycket ni står och försöker prata med oss, så kan ni aldrig inse vad det betyder för oss att gå ut och bomba på tunnelbanan. Det är en känsla också. Det är en känsla också att göra en tag. Det är inte liksom bara att... Vet att folk tycker det är skönt om de kommer in i en vagn med en stor spritpenna helt ny på full typ. Då tycker de det är skönt att dra på. Liksom det är kul. Det är ingenting att protestera. Liksom det är inte det. Nej, för det är inte det. Nej, precis. Nej, vadå? Det beror ju på olika. Du kan ju inte säga liksom alla har det. Alla gör det och det och det. Nej, och du, vadå? En grej också att det är ju omedvetet. Jag menar, du säger ju själv. Du medger att du för ett krig mot SL. Ja, det är ju klart. Det är mot SL i krig. Det är ju mot samhället. Jo, men SL står för samhället. Jag har inte haft sådär. Jag skickar fullständigt. Ja, men det är upp till dig om du är så egotrippad. Ja, precis. Men graffitimålare och klottrar, det är ju egotrippad. Jag är inte så egotrippad. Men jag är ingen tunnelbaneklottrar heller. Det är inte du heller. Nej, vi ska egentligen inte prata om det här, förstår du? Nej, men jag säger fortfarande att jag känner Marco och jag vet att han... Jag säger fortfarande, de målare jag känner och de klottrar, de vet jag att någonstans har de haft det rätt taskigt och de har blivit nedtryckta och de har först fått synas. Jag vet bara att Sip till exempel, bland annat. Han blev uppmärksammad genom att han klottrade. Ja, det är det jag berättade förut, att folk trampar ner på honom. Då blir han stor, men inte det, för okej, han blir känd genom tidningar. Han protesterar. Precis. Ja, men du sa just att det inte var en protest. Ja, inte... Har du gjort bort mig nu? Hela grejen går ut på att, jag menar, demokrati, det är också att man får stå ut med sin omvärld, det är så, man får göra det.